Hörna, Malmö, Nanasi, och här är Cornelius, och det är turen i mål av Botheim! Malmö säkrar segern i 93. Ja, och de gör det på en fast situation igen. Bra slagen av Nanasi, jättefin räddning av Widell Zetterström där, och så kan han inte göra någonting åt returen när Botheim står och bara sätter dit den med vänsterfoten. Som sagt, jättefin räddning där, och så Botheims vänsterfot, pang, 1-0 Malmö.